Yeah. Dominans Jungle Studios, what's up? Yeah. Architect. Yeah. Lizette. Set it up. Yeah. För detta frid fram hela vägen. Spottar röt annars luften sen 97 steg. Jag sätter mesta som har skett. Så vilket är rätt eller fel? Gradvis upp, gradvis ner. Som en elektrisk element. Låt oss inte fasta för länge. Det spelar ingen roll vilket du är med. För livet den går vidare. Klockan tickar på. Men varför känns det som att ingen förstår? Efter alla dessa dagar som har gått. Efter alla dessa upplevda. Efter alla dessa minnen jag har fått. Är de allting idag som jag har kvar? Du säger ja. Men vi vet att det är svårt. Tiden rinner iväg så är det bäst att skynda på. Vill vara bland de för som inte klagar på det vi får. Vara död med livet, inget ångest eller sort. Men ibland är det man. När man får ingen tröst. Det är våra då alla de vill komma först. Det fucking galet ska snurra runt som en karusell. Men vi lägger aldrig av bröstor att ställa. Som jag får.